God morgon, god morgon. Hej, hej och grattis till jobbet. Tack så mycket. Hej. Fick du ett fint rum? Ja, det var helt okej. Inga problem. Det går säkert alldeles utmärkt i det. Inte så fina rum som ni har, men det var okej. Ja, okay. Och du har redan varit med på någon träning och kört, eller? Nej, absolut inte. Vi börjar träna den 8:e. Så att, nu är det fullt arbete med planering och så vidare. Okej, okay. Vad spännande. Du tvekar aldrig inför att ta uppdraget här, Jörgen, eller hur känner du? Nej, det är en stor ära och en otroligt spännande utmaning att träna Blåvitt, så att det är inte så mycket att fundera på det sättet. Nej. Det är alltid saker som man ska snacka ihop sig på vad det gäller, ja, olika tankar och arbetssätt och så vidare. Och sen är det ett avtal som ska filas på, så att det är lite jobb att ta lite tid och få allt på plats. Ja, det är klart. Kan jag tänka att det kittlar en del, men du är lite nervös också kanske? Nej, nervös, det brukar inte vara faktiskt. Det brukar inte hjälpa speciellt mycket, utan det är mer att man känner en otrolig stimulans och motivation och inspiration för jobbet. Ja, vad kul. Vi hörde att du har varit i Tyskland också och ska montera på GPS-sändare på spelarna, var det så? Ja, alltså allt blir så uppförstått när man säger saker så, men visst, jag har varit jättemycket i Tyskland det här året och tittat på mycket fotboll. Och GPS är ett tekniskt hjälpmedel som många klubbar använder numera för att ha koll på spelarnas, framförallt förmåga att löpa i högsta hastighet under träningen. Så att det kommer vi börja att jobba med. Ja, vad kul. Ja. Du, vi har ju en medarbetare här som heter Fredrik Sandgren som du kanske känner till på stationen här. Ja, det är en väldigt god gubbe. Ja, han är alltså en riktigt inbiten Elfsborgs supporter här. Har telefonen tystnat där? Nej då. Freddy och jag har haft en väldigt bra kontakt här även efter tiden jag slutade i Elfsborg, och vi har haft lite några luncher här på hans hak här på en industriområdets restaurangen som han älskar. Aha, okay, ja, Freddy är en god gubbe fast han håller på Elfsborg. Ja, han är en boråsare. Ja, det är bra, Jörgen. Vi får väl anledning att höras av framöver här, men stort lycka till med jobbet i alla fall. Tack så mycket. Toppen. Tack. Hej då.